Under vecka 36 genomförde Peab sin årliga arbetsmiljövecka. Företagets chefer lämnade kontoren och besökte minst 500 arbetsplatser i syfte att skapa dialog och engagemang för arbetsmiljöfrågor. Jag tycker att det är jättebra att de är ute och visar sig och också styrker att det här är viktigt, det vi jobbar med, att arbetsmiljön sätts högt på agendan. Jag tycker det är bra att de får komma ut, de har en chans att ha en dialog och de får samtidigt lov att säga hur det ser ut på våra arbetsplatser. Vilket mål har Peab satt vad gäller arbetsplatsolyckor? Att vi ska halvera antalet arbetsplatsolyckor mellan 2015 och 2017. Jag tar med mig all den kunskap och information som jag har fått av de medarbetare som jag har träffat. Och det har varit återigen väldigt roligt att komma ut och både prata arbetsmiljö men också titta på produktionen, hur det rent tekniskt går till. Jag kan bara konstatera att vi har jättemånga väldigt duktiga människor där ute. Arbetsmiljö ligger högt upp på agendan på de ställen jag har varit. Folk är engagerade, folk tänker till. Vi har diskuterat ganska mycket kring underentreprenörernas ansvar när de är på arbetsplatser. De följer också våra arbetsmiljöregler och skyddsregler. Vi har pratat om konsekvenser om de inte gör det. Jag kan notera återigen att arbetsmiljön är högt upp på agendan. Vi jobbar mycket med det, där finns mer att göra. Så att, det har varit en bra vecka. Vad kan var och en själv bidra med för en säker arbetsmiljö? Jag försöker vara ett öga och se vad som händer och sker. Och ser någonting så talar jag gärna om det. Och är det någon som vill så får jag gärna ett bollplank om de behöver hjälp med information. Tänk efter före. Vi jobbar mycket med arbetsberedningar. Alltså gå igenom arbetsmomentet med de som ska utföra arbetsmomentet innan. Och på så sätt ta reda den erfarenhet som finns ute. Av de yrkesarbete som faktiskt ska utföra jobbet. Nu ska vi analysera och dra slutsatser av de drygt 500 arbetsplatsbesök som är genomförts under fokusveckan. Det tar några veckor att titta igenom allt material och så får vi konkludera därefter. Det vi kan konstatera redan nu det är att vi har högt fokus på säkerhet och på vår arbetsmiljö på våra arbetsplatser generellt. Det är oavsett om du är på ett asfaltverk i Göteborg eller en nyproduktion i Oslo eller ett renoveringsprojekt i Helsingfors. Det vi måste förbättra är vår tillbudsrapportering. Det är så vi proaktivt jobbar med att minimera risker och olyckor på våra arbetsplatser.